På Fortum arbetar vi för ett energisystem i balans och vårt moderna liv kräver mer energi än någonsin. För att nå våra klimatmål och säkerställa en trygg energiförsörjning i samhället behöver vi bygga ut alla våra fossilfria kraftslag. Att bygga ny storskalig elproduktion tar lång tid och det finns många lagar och regler att förhålla sig till. I den här filmen kommer vi att gå igenom tillståndsprocessen för en vindkraftpark på land. Att utreda ett område för vindkraft är en omfattande process. För att ett område ska ha potential för vindkraft behöver det blåsa bra och vindkraften ska ha goda möjligheter att samexistera med andra intressen som finns i området. Efter att vi ingått avtal med den som äger marken inleder vi våra undersökningar för att ta reda på ännu mer om områdets förutsättningar och begränsningar med särskild hänsyn till djur, natur och kultur. Vi inventerar området grundligt under flera år och olika säsonger för att bland annat ta reda på vilka arter som förekommer och vilken påverkan en vindkraftpark kan ha på dem. En viktig del i att samla in kunskap om området är samrådet. I samrådet beskriver vi våra planer för vindkraftsprojektet. Och myndigheter, föreningar och du som berörs har då möjlighet att ställa frågor och tidigt bidra med viktig information om området och lämna synpunkter kring den planerade vindkraftsparken. Den information vi får in i samrådet ligger sedan till grund för den fortsatta planeringen och de vidare utredningar och anpassningar vi behöver göra i utformningen av vindkraftparken. Yttrandena från samrådet sammanställs i en samrådsredogörelse. Ansökan om tillstånd att bygga vindkraftsparken skickas till miljöprövningsdelegationen vid Länsstyrelsen. Där beskriver vi parkens plats och utformning. Vi skickar också med samrådsredogörelsen och en miljökonsekvensbeskrivning. Tillsammans beskriver dessa dokument parkens effekter på människor, djur, klimat, miljö, vattendrag, kulturmiljöer och mycket mer. För att prövningen ska kunna inledas behöver kommunen godkänna ansökan. Därefter prövar miljöprövningsdelegationen ansökan enligt miljöbalken. De granskar om vindkraftsparken är förenlig med de intressen som finns i omgivningen, bedömer påverkan och beslutar om tillstånd med tillhörande villkor. När vi fått ett slutgiltigt tillstånd att uppföra vindkraftparken undersöker vi området ytterligare i detalj inför byggnation med hänsyn till områdets specifika förutsättningar och de villkor som angivits i tillståndet. Därefter inleds upphandlingen av bland annat vindkraftverk och entreprenad. När tillstånd, villkor, detaljprojektering och upphandling kommit på plats presenteras projektet för Fortums styrelse. Bedömer de att projektet är tillräckligt lönsamt fattas ett investeringsbeslut och vindkraftsparken kan börja byggas. Att bygga en vindkraftspark tar vanligtvis mellan 1 till 2 år beroende på parkens storlek och komplexitet. Därefter producerar vindkraftverken förnybar, fossilfri el till samhället i omkring 30 år. Varje vindkraftsprojekt prövas alltså mycket noggrant av våra myndigheter utifrån gällande miljölagstiftning. Och få verksamheter prövas lika hårt som vindkraft. På Fortum strävar vi efter att minimera påverkan från vår verksamhet samtidigt som vi driver på utfasningen av fossila bränslen och arbetar för att ge kraft åt en värld där människor, företag och naturen utvecklas tillsammans.